Hallå, FZ fyller 25 år. Här sitter hela FZ-kadern. Gamla och nya FZ-iter. Vi spelar spel som har betytt mycket för oss under de här åren. Med fokus, måste man ändå säga, på back in the days lite grann. Det är mycket innan min tid, ja. Just nu. Det är inte så mycket Cyberpunk 2077. Nej. Nej. Nu ska bli det Duke Nukem 3D. Och vem är då inte... Eller vem skulle kunna vara mer lämplig än Quake-Kalle att köra en 3D-shooter som man inte kan sikta upp eller ner eller sådär. Men höger och vänster kan du sikta. Nu märker jag hur jag gör mig redo nu för games. Ja, och jag tror oklart om du kommer kunna använda vast. Nej, det kan vara så att det är piltangenterna eller namngrejer. Alltså grejen är, jag kallas ju Quake-Kalle i vissa sammanhang, men min första förälskelse var faktiskt Duke Nukem. Och vi hade liksom diskussioner i lunchmatsalen där i Hökarängsskolan på 90-talet. Och det var ett gäng då som gillade Duke Nukem och så var ett gäng som gillade Quake. Och vi som gillade Duke Nukem sa liksom, att Quake är bara en brun surja, bla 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 bla. Och Duke Nukem, då kan man ju ge pengar till strippor och så kan man skjuta sönder saker. Ja. Det här spelet var ju så mycket mer interaktivt, det var ju så mycket mer levande värld. Och det var ju också en stad liksom. Warning bad boy alltså. Ja visst. Hökis, bästa svängen, Hökarängen. Man kan ge pengar till strippor. Det kunde du inte göra i Quake. Nej, exakt. Det stod ju också warning adult content, så vi säger det redan nu för er som är känsliga tittare eller ni som sitter och kollar med barn, jag vet att många gör det, warning adult content. Vi kommer köra från början så vi kommer inte komma så långt in. Eller vänta, du kanske ska välja en... Nej, vi kör LA Meltdown. Okay, LA Meltdown. Ikonisk... Och så svåraste... Nej. Damn, I'm good. Tänk på att det här är enda spelet jag märkt att det är lite fördröjning när man kör också. Vi sitter med en TV här så att det är lite latens. Ja, man körde inte ens med musen. Man kör ju piltangenterna, ducka, inte hoppa. Kalle är så jäkla snabbare, det är det som är grejen. Då kan vi köra med musen. Okay. Mus och tangentbord kan du köra med. Okay. Men det var inte så man gjorde förut. Nej, det gjorde man inte. Men nu kan du göra det så det är lite fusk. Ja, här du kan kicka, skjuta. Gå och skjut de där gula där. Jag måste bara ta ammo där bakom. Okej, jag ska bara sitta här och hålla min käft helt enkelt. Blir du... Får jag? Blir du stressad? Det här var väl en stor grej, att man kunde interagera med och liksom slå sönder grejer. Det var exakt. Ju ganska nytt, eller hur? Ja, världen kunde liksom påverkas och förändra. Ja. För att i Doom kunde du i princip bara skjuta på saker och promenera över exakt grejer. Men här kunde du liksom använda toalett. Hoppet var alltid lite lurigt. Skulle man upp där, för här uppe så kunde man hoppa in i det fönstret. Oh, secret place! Oh, gud, secret place! Du hittade den direkt alltså. Oj. Fuling. Oj. Där har du då. Det är naket direkt. Secret place igen. Det var väl egentligen innan. Secret place in the secret place. Alltså, vilken powerplayer han är. Ja, ja, ja. Han kommer du ihåg det uttrycket? Powerplayer. Det är inte många som säger det nu för tiden. Det var innan Hardcore Gamer blev en... Eller hur? Kolla här, en biograf. Det har man aldrig sett i ett spel förut. Jag försöker få min son att säga att jag är en powerplayer när jag gör bra grejer. Han bara, nej men farsan, får jag ta över det här nu och bara köra? Man kan också komma in här på något vis, tror jag. Nej, kanske man kan. Men det är väl egentligen innan The Last of Us så var det väl Duke Nukem 3D man höll som att verksiden på dataspel är opera och... Det fanns inget mellan Last of Us och Duke Nukem 3D. Jag håller helt med. Eller i Meltan, vi är på Hollywood Boulevard här. Kolla, det är stjärnor i marken. Use steroids, det brukar jag göra. Nu blir jag jättesnabb. Vi är alltså kvar i USA då. Två New York-spel har vi spelat i serien tidigare. Ni får gå in och kolla de klippen också. Mm. Här är det då... Vad sa du? L.A.? L.A.? L.A. Kalle, hur är det med din game? Är det inte Las Vegas? Nej, det är i Duke Nukem Forever. Just det, det är just det. Oj, kolla, vilken fuling. Oj. Men Kalle, du som har varit i Los Angeles flera gånger än jag har varit på toaletten, känns det LA? Du såg ju stjärnorna där ute, det är LA. Mm. Sen att Hollywood Boulevard är en av de sunkaste gatorna i hela världen, det är någon femma. men jag kan också tycka, om man pratar LA, att just den här liksom gråa stelheten och det här liksom ganska nihilistiska... öknen runt hörnet. Ja, visst liksom. Mm. Det finns ju där. Ja. Och det kan komma en rymdvarelse, det kan också komma en någon annan människa.
det viktiga är att de här rymdvalsen har ju snott ens brudar, det måste man göra någonting åt. Just det. Ah. Det är väl det som är hela core-handlingen i Duke Nukem 3. Ja. De har snott våra brudar. The aliens took my babes. Det här. Oj, jag fick hagelbrakan. Hur står sig hagelbrakaren Duke Nukem mot Doom? Jag skulle säga att det är en av mina favoriter, just för att spritesen är så jäkla bra. Ja, men det är det. Ah. Jag måste lägga in att Kalle har ju kommit längre på sina, jag vet inte, det är inte många minuter han har kört nu. Jag körde ändå 30-40 minuter för att få igång det här. Jag har inte kommit hit, kan jag säga. Och det här? Och heter definitivt inte Secret Place. Kolla här, sitter han där. Nähä. Titta på muggen där. Och det här, mina vänner, det här var ju också helt outstanding. Oh, att man kunde se sig själv i reflektionen. Mäktigt. Och vet ni hur de gjorde det här? De speglade helt enkelt spelet på andra sidan här. Det låter resurskrävande. Ja, jätteresurskrävande, men de lyckades få till det på något sätt. Att de tog bara spelinformationen och liksom kopierade över den på andra sidan. Men hörni, är det inte så att det finns föregångare till Duke Nukem 3D? Inte hela grejen är att det är 3D-spel. Ja, det fanns ju plattformsspel innan det här. Mm. Som jag faktiskt aldrig spelade. De gick mig helt förbi. Och de hette väl bara Duke Nukem och Duke Nukem 2, va? Ja, precis. Oj. Men vad händer här, Kalle? Där har ju en av ens babes blivit fångad i någon sorts alien. Nej, vad är det här? Ja. Kokong, va? Alien kokong. Jag kommer inte ihåg om man kunde rädda dem eller om man bara kunde dö. Ja, det vill inte ens försöka. Jo, men jag tryckte ju på knapp. Ja, men det var förmodligen ett öde värre än dödande. Ja, nu blir det holmgång här inne. Det var ju pinsamt om jag dog. Men det var väl så, alltså, med tanke på att vi pratat GTA tidigare och liksom att det var en storm i nyheterna. Det var ju även med Duke Nukem 3D, att det här var ju inte heller politiskt korrekt på något sätt. Nej, absolut inte. Man kollar så här detaljrikedomen, du spränger ner på väggen så blir det ett hål i väggen. Ja, fyrkantigt hål. Ja, men ett hål ändå alltså. Men vad kan man kalla det? Hur var mammaskräcken när du satt och skrattade fröjdfullt åt... Jag tror hon var ganska omedveten om det här faktiskt. Ja. Förmodligen, va? Ni kom undan med så mycket på 60-talet. Yeah. Men var det inte så också att så länge spelen var så oerhört pixliga som de är nu, så kom man undan med väldigt mycket. Det var när de blev lite väl... lite mer grafiska. Alltså att folk faktiskt kunde se vad som hände på skärmen. Ja. Så man började tänka att mamma kanske inte... Nu får Gustav hålla för ögonen faktiskt. Nu blir det lite vuxen material här. Men vad gör kvinnan? Ja, men det är ju någon biograf, va? Det där, va? Det är en biograf. Det är en biograf. Jag lutar mig framåt lite. Nej, vi får nog stänga av filmen där egentligen, Gustav. En GIF. Ja, kan vi stänga? Det blir ingenting mer, Gustav. Spelet hade ju stöd för animerade texturer. Och jag hade en vän som prenumererade på tidningen Highscore. Där man ibland fick med vissa lättklädda damer. Christer Rindeblads gamla... Ja, man fick med lättklädda damer på CD-skivan. Och då tog han dessa lättklädda damer och gjorde ett eget museum av lättkläddhet. Så att han kunde liksom gå runt i en Duke Nukem-bana och bara kolla på de här bilderna. Utan att kanske visa det för sina föräldrar. Det var en sunkig historia. Ganska harmlös ändå. Ja, det kan en mer primitiv tid. Men i svaret så här också, den här, jag tror att det varit mycket debatt kring det här för att det var liksom verkliga miljöer i ett FPS. Förut var det mycket mer att det var alien sci-fi, jag menar Doom eller något liknande. Här liksom var det en biograf och så vidare. Det tror jag ställde till det mycket. Ja, så var det. Det var en stor debatt kring det. Det var debatt, men samtidigt var det ingen jättedebatt för att det nådde ju aldrig riktigt ut i mainstream media eftersom det fortfarande var någonting man måste vara tvungen att vara lite datorsavvy för att sätta igång. Bara att starta ett DOS-spel på den tiden liksom. Så att det höll sig ju inom vissa kretsar, om man säger så. Vi ska ha mörka kretsar. Nej, pojkrummen. Ja, det här är inte på när alla går runt och kallar sig gamers. Jag vet inte om man skulle in här. Eller om man skulle vidare här.
Arcade. Ja. Men hörni, när vi pratar 3D Realms då, vad hände sen med 3D Realms egentligen? Ja, det gick ju helt otroligt. Randy Pitchford dreddade. Ja, han brände väl alla pengar på kanske andra saker än spel. Nej, nu sprängde jag ju biljardbordet! Duke Nukem Forever, ett spel som vi skrev om, jag vet inte hur många år i PC Gamer när det begav sig. Ja, men det annonserades väl 99 va? Så bara några år efter det här så annonserade man Duke Nukem Forever. Just det, som såg ju helt bananas snyggt ut. Ja. Mm. Alltså det var ju så snyggt så att man bara, det här är ju, det kan aldrig, när vi pratar om spel som aldrig kan bli snyggare. Det kan inte. Så var ju Duke Nukem Forever ett sånt spel. Vi, på omslaget, vi hade heluppslag, kan inte se bättre ut. Det, vi kommer aldrig nå den nivån igen. Sen kom det aldrig. Ordentligt i alla fall. Ja, det kom ju, men... Bam! Nu. Åh oh, gud, det var en hög upplös. Hey. Hollywood Holocaust blir det. Bara en sån sak. Hollywood Holocaust. Det här var ju också någonting man höll sig med på den tiden med part-times på FPS-banan. Det hade man ju Doom och även i första Quake, tror jag. Mm. Enemies killed, enemies left, 4 stycken. Det är en liten besvikelse faktiskt. Mm. Men berätta, jag part-time förstår inte jag. Berätta, vad alltså part-time? Hur snabbt du skulle klara banan om du var en power player. Så du hade benchmark då? Ja. Par då är hur många slag, men här är då tid. Precis. Just det. Här är första pig-copsen. Exakt, och det här var lite omtalat att man hade med poliser som var grisar, det var typ eller det kanske var i USA framförallt, var inte det populärt. Inte helt, jag fattar, inte helt lite kosher. Sånt ACAB. Både naket och pig cops. Ja. Men gud, det måste ha varit... Alla kan bli kränkta. Ja, samtidigt. Det är fantastiskt. Det lyckades första... som verkligen kan man ju säga 3D Realms. Ja, här var ett sån här tryck på rätt. Vad fan, vem är det som kaxar? Håll klaffen. Hade du ett litet pussel där eller? Ja, men precis. Här är ju ett så här klassiskt 3D, tror jag, Duke Nukem 3D-pussel. Man ska trycka på de här knapparna i rätt ordning. Just det. Ja, det var fel. Men ändå är jag väldigt imponerad över ditt minne faktiskt. Ja. Hur många år sedan var du lirad? Ja, det var ju säkert 10 år sedan jag lirade här nu. Det är ändå bra jobbat. Vad hände här nu då? Jag dog. Game over, man. Bra jobbat. Men jag måste säga den första given med Duke Nukem Forever då. Mm. Stackars hormonstinna tonåringar back in the day som såg det och tänkte, tänk hur högupplösta bortgårdarna kommer att vara i det spelet. Lite så, och sen så blev det ingenting. Nej, det var ju katastrof. Kan du ha förstört en hel generation basement dwellers? Man brukar prata om The Lost Generation i USA. Det kan vara. Ja. Jag vet inte om jag åkte till Danmark eller om det var London för att provspela Duke Nukem Forever. Jag tror att jag skulle kolla på bortgården. Och fick intervjua Randy Pitchford. Hur var han att träffa? Ja, roligare än att dö av en gris. jo, men det var ju lite kul. Det var ju en sån här person som man hade sett på olika E3-shower liksom. Sen visste man ju, man hade ju en känsla av att Duke Nukem Forever aldrig skulle bli det där fantastiska spelet som de... De hade ju en otacksam uppgift att försöka lappa ihop det där spelet som 3D Realms fått för sig att göra. Det kändes som att någonstans i den tidseran också där just spel började hypas och de inte levde upp till hypen. Medan tidigare så släppte de bara spel och så blev det jävligt bra grejer. Ja. Det fanns liksom ingen hype, det fanns ingenstans att hypa spelet. Det fanns inget internet, det fanns speltidningar men det tog så lång tid. Och det fanns aldrig tidiga koder att spela. Alltså hypen då bestod ju bara av kul att spela nästa spel. Men de kunde inte, och de hade inga marknadsföringspengar heller. Nej. På den tiden. Utan det var bara så här, nu gör vi ett spel och ger ut det. Och sen så... Ja, det var väl också där, alltså 99 som E3, som man började kunna se multimedia från E3. Innan dess hade det ju varit massa tidningsartiklar. Men jag kommer ihåg när man såg den här som lågupplösta 320x240-trailern från Duke Nukem Forever så här, men alltså det här är ju overkligt snyggt, det kan ju inte bli bättre än så här. Alltså, hur ska det kunna bli bättre? Så här, det ser ju ut som Las Vegas på riktigt. Men jag tänkte, men ni som var tidigt i speljournalistik-gamet, hur mycket tror ni det bidrog någonstans där millennieskiftet? Det blev en mycket, mycket större grej med speltidningar som gick och köpt på kiosken och att bidra till att så här, alla ni spelade gamla Duke Nukem 3D och nu ska jag...
hur mycket tror du det bidrog till hypen och att det tog en annan vändning till hela spelbranschen? Jo, men det är klart att vi bidrog till hypen. Men hela spelmediaskrået på något sätt lever ju på hype om det stora nästa hela tiden. Men innan dess var det svårt att göra det. Men i och med, som du säger, alltså den generationens spel som blev också väldigt grafiska, man faktiskt kunde trycka upp dem i en speltidning och börja snacka om det. Och framförallt att spelbolagen började skaffa sig distributörer som började ha en marknadsplan och kasta ut videos och screenshots till spelpressen. Mm. Det hände ju så extremt mycket med grafik och allt under den tiden också. Liksom. För första Quake kom 96, var det här 97 är det väl? Ja, det är samma år som Quake 2. Det här är ju mer liksom ett domarv i stilen. Quake 1 satte ju ribban naturligtvis och Quake 2 var ju bara ett år senare och satte ytterligare ribba. Och ytterligare två år senare kom Quake 3 som såg helt sjukt ut. Alltså, Unreal Tournament och det där. I jämförelse, det gick ju så extremt snabbt. Alltså. Ja, UT 99. Mycket för er som gjorde tidigare också, då tänker jag och som du sa, att man kan liksom dra screenshots och sånt som så man ser hur det ser ut, och det ser väldigt lockande ut, för det här är ju inte så där jättelockande någonstans som det är på avstånd, för det är ju jäkligt pixligt och lågupplöst. Papp, nu är det ute på Halings alltså. Men nu måste vi njuta av det. Jo, men det var lockande på den tiden också, men det var inte på samma sätt, utan då var du tvungen själv att testa skiten för att liksom fatta vad det hajade om. Ja. Det gick inte att sälja in andra världar på samma sätt liksom. Ja, men så att ja. Jo, men det hände ju så jäkla mycket. Half-Life kom ju, nu var det 98 liksom. Det är ju åner av skillnad mellan Half-Life och Duke Nukem tekniskt någonstans. Men se nu. Tystnad. Sista pusslet, Kalle. Men, ja, just det. Kalle, du har ett nytt vapen, berätta. Det här är någon form av machine gun, rolig grej. Men bara att jag måste liksom... Kolla! Ja, är ni beredda? Ja, vi är beredda. Oj, det där är ju allmän farlig. Ni ser ju. Det här kunde inte Quake göra. Nej. Jäklar vad det smällde. Alltså man fick sänka ett helt hus i Los Angeles. Liksom, hur mäktigt var inte det? Bara för att hitta... Jag sänkte hela det här huset för att få ett keycard. Annars har du inte kommit vidare. Nej. Ja, hörrni. Duke Nukem 3D, alltså 3D Realms. Ytterligare ett spel i vår serie. Vi firar ju FZ 25 år i år och vi reminissar om gamla games. Ja. Eller hur? Och vi sitter här tillsammans, gamla och nya redaktörer. Det går inte att få kontakt med Kalle. Man drömmer oss tillbaka. Vi kan lämna. Vi kan gå äta pizza kanske och så lämnar vi Kalle. Du ser, man kan spela biljard i spelet. Ja. Kan man. Kolla. Titta. Kloten rör sig. Det där är ju fantastiskt. Ja, mäktigt. Hela, har du tänkt på det? Var det inte de som började med toalettgrejen? Eller var det Bethesda? Ja, jag minns inte. Men kolla här. Vad tror ni är för dans där inne? Är det pardansen? Det är dags att avrunda innan Kalle går in till dansen. Hot tonight! Avrundar! Nej, det här är... Nu kör vi! Grisfest! Bra. Grisfest och pardans. Den där vakten stoppade allt roligt. Ja. Nej, men är ni nöjda? Det är 3D Realms och det är Duke Nukem 3D. Nu måste jag spela igenom det här igen. Så vi håller där för det här spelet. Det gör vi. Ja.